Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom prefix denna gången. Prefix finns i din formelblad som jag har sagt innan. Det finns prefix där. Och prefix använder du varje dag egentligen. Varje dag till exempel eh, om du ska beskriva att det finns eh, inte så vanligt, så säger du ovanligt. Och Någon som är inte trevligt, otrevligt. De där att sätta in o, det är ju prefix. Det är inte riktigt ord men eh, den ändrar betydelse. Okay? Eh, det finns också prefix i, i matematik. Eh, var dag så använder vi den varje dag också till exempel deciliter, milliliter eh, Centiliter Milligram Den här milli betyder att det är ett tusendel som du ser där milli okay? Centi betyder tusendel En hundradel menade jag och deci betyder tiondel din telefon kanske har gigabyte. Det betyder 10 på till nio, alltså en miljard. Eh, förut, um, en, din kamera kanske har megapixel. Det är det en miljon pixlar betyder det. Och då kanske du kan väger 65 kilogram, det betyder 65 000 gram därför att kilo betyder 1000 och hekto godis som du köpte kanske är där 3 hektar. det betyder det är 300 gram därför att det är hekto är 100. Okej, okay? så genom att använda den här äh, formelbladet du ser hur man omvandlar också från olika enheter. Okay. Vi ska titta på några exempel. Här är det 900 meter. Nej, 9000 meter. Varför säger jag 900? 9000 meter. Jag vill, ja ah, det är jättetråkigt att skriva alla nollor där. Men jag vet att det här är 1000 och 1000 betyder kilo. Om du går tillbaka där. Kilo betyder tusen så jag har 900 kilometer istället. Okej. Okay. Så om jag skulle omvandla den här, det är lite tal, 1, 2, 3. Det här betyder 3 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 3 liter. Och vet du att 10 upphöjt till negativ 3 är milli betyder det. Så jag skriver istället här 3 milliliter. Det är den som gör eh, bra med eh, prefixer. Okay, jag har hektogram nu då, 8 hektogram. Men jag vill inte ha hektogram, jag vill ha bara gram. Så tittar jag att hekto betyder 10 till 2 så jag multiplicerar den här. Eh, Vad är det nu? Jag multiplicerar 8 med 10 till 2 så får jag 800 gram. Okej, okay. 7 millisekunder betyder den. Jag skulle göra den till sekunder. Okej, okay. så om vi skulle gå tillbaka här nu. Jag har millisekunder, jag skulle göra till sekunder. Alltså till ingen milli alltså. Så det betyder jag ska bli ähm, äh, vad heter den nu då? Jag ska bli jag ska, enheten blir st större så jag ska multiplicera den istället med 10 upphöjt till 3 så 7 multiplicerar 10 upphöjt del negativt 3 och vi vet om det är negativt, det är ett litet tal så har vi 0,007 vi flyttar 1, 2, 3 så att det blir litet tal sekunder så det, det är som prefix handlar om och om du känner dig redo då går du till eh, Sidan 87 och 88 eh, och gör de exempel där. Jag har inte gått igenom exempel som, som, uh, som finns i boken men du kan göra själv. Läsa själv. Och sen det finns också eh, uppgifterna 4081 till 4087 och sen efter det, det finns som heter lite huvudräkning. Det betyder att du får inte använda miniräknare. Du ska göra det med papper och penna om du vill inte räkna med huvudet bara. Papper och penna. Sidan 89, 4088 till 4097 och sen nästa gång vi kommer att prata om avrundning och då ses vi hey don